Victory Rose, vi har då 11 stycken ekipage som är samlade bakom startbilen. Och de har nu cirka 100 meter kvar till start. Där bilen släppt fältet är V86-ans sjunde avdelning invändigt ett Lucky 6 som provar att försvara ledningen med 3 Tripolino VP på utsidan. 3 Tripolino VP tar över från ett Lucky 6 där bakom på innerspår 2 CC Neo. Via tredje spår avancerar 8 MT Follow Me kommer fram först i andra spår, ger andra utvändigt till nummer 5 Basie Dimanche, tredje utvändigt 6 Divas Revanche. Som fjärde till andra spår, 4 Rapidu på mål. Ledande 3 Tripolini VP upp till halvvarvet, 500 meter, kilometertid 14,7. Tittar vi på innerspår har vi som fjärde häst 9 Sensei. Sist på innen just nu, nummer 11 Lasken Palema. Längre ner i andra spår som femma nummer 10 Razorblade. Och allra sist i andra spår 12 Elmer Gold. Där framme leder Jeppe Juhl med 3 Tripolini VP. Följd i rygg av ett Lucky Sec. Först i andra spår vandrar 8 MT Follow Me. I andra utvändigt 5 Basie Dimanche. Då attackerar 4 Rapidu på mål via tredje spår. Tredje invändigt har 2 CC Neo. Vi passerar varvet på kilometertiden 17,9. Här kommer 4 Rapidu på mål och fortsatt via tredje spår. Når positionen först i andra spår när vi har 1500 meter kvar till mål. Snett utvändigt ledande 3 Tripolini VP där bakom följer i rygg på ledaren 1 Lucky Sec. Andra utvändigt då för 8 MT Follow Me. Tredje utvändigt 5 Basie Dimanche. Tredje invändigt 2 CC Neo. Fjärde utvändigt i kön 6 Divas Revanche. Där bakom som 5 i andra spår 10 Razorblade. Allra sist i andra spår 12 Elmer Gold. Passering 1500 meter, kilometertid 16,9 på ledande 3 Tripolini VP som går ut på slutrundan med 4 Rapidu på mål utvändigt. Där bakom följer på innerspår 1 Lucky Sec, i andra spår 8 MT Follow Me. Tredje invändigt 2 CC Neo, tredje utvändigt 5 Basie Dimanche. Fjärde invändigt tar 9 Sensei, fjärde utvändigt för 6 Divas Revanche, sist på innen 11 Lasken Palema, näst sist i andra spår 10 Razorblade, allra sist i andra spår 12 Elmer Gold. Så ser det ut när vi äntrar den sista bort till långsidan med 3 Tripolini VP, ledningen 4 Rapidu på mål på utsidan, bakom ett Lucky Sec 8 MT Follow Me, 2 varv, kilometertid 16,6. Inga attacker från kön, då provar nummer 10 Razorblade via tredje spår. Samtidigt som 3 Tripolini VP går in i slutsvängen med 4 Rapidu på mål på utsidan. Först ut i tredje nu 5 Basie Dimanche. I rygg på ledaren 1 Lucky Sec, andra utvändigt 8 MT Follow Me. Här kommer 5 Basie Dimanche via tredje. Men det är 3 Tripolini VP som leder när klockan ringer för upplopp. Där bakom på innerspår 1 Lucky Sec via tredje 5 Basie Dimanche. Nummer 3 Tripolini VP ledare kommer ett Lucky Sec och utmanar galopp ett Lucky Sec. 3 Tripolini VP, 5 Basie Dimanche mellan hästar, 4 Rapidu på mål. Det är 3 Tripolini VP som alltid på greppet och hårdnar till, men det är 3 Tripolini VP. Diskvalificerad nummer 1 Lucky Sec. Thank you.
Resultat V86-7. Dagens dubblett V33. Här segrade nummer 3 Tripolini, VP och Jeppe Juhl. 2 blev 5 Basidi Mars, Vende Dyrberg. 3 nummer 4 Rapidu Pomå, Flemming Jensen ordningsföljd 3-5-4. Segrande Tripolini VP är uppfödd i Danmark, ägd av Team Juhl Danmark, tränad och körd av Jeppe Juhl. Välsa kretsen kring Tripolini VP, hjärtligt välkomna fram för prisutdelning i vinnarcirkeln. Varsågoda. Jeppe Juhl avslutar kvällen här på Åby med Archduke Kemp-hästen, Stig och Johanssons gamla fina springare, Tripolini VP. Gratulerar. Ja, många tack. Archduke Kemp som pappa. Hur tänkte familjen Juhl när ni födde upp han? Nej, men det var en sjov historia med den här hästen, men det var en häst där som ville trappa ned och han sa till mig att skulle komma och hämta ham här och så fick jag det fler hästar med, men jag är glad för att jag fick ham med, det var det viktigaste. Vad tänkte du när du såg Tripolini första gången? Ja, men han var besvärlig och ja, han drillade mycket till att starta på, men igen jag syns ju att vi fick hurtigt styr på honom och allerede från starten har visat han det där vinnarinstinkt och det har han bara ökat hela tiden och han har fått nu att vad det drejer sig om nu. Så du är inte överraskad att han har så många ettor i raden nu? Nej, det är också nummer 2. Man ska ha för vad heter det? Har så många rader eller ett tal på rad. Det är ju att man ska ha god spår och man ska ha lite flax på dagen och det har vi haft. Och idag tog ni hem 60 000 kronor. Hur gick det till? Ja, det var fantastiskt. Vi fick spets och fick lov till att dämpa lite och så blev det lite köring där Flemming Jensen kom upp med en god häst och så upplöpet var lidt blött och han ligger inte riktigt det. Han hedder have fast underlag, men selvom de kom tæt på, så holdt han dem hele tiden fra og det er det der gør ham så god at de kommer aldrig tættere på den der halve længde, og ja, det siger her, hvor god han er. Hvor langt rækker dette? Ah, lad os nu lige suge lidt på det her. Han slog de bedste 4-åringer sidste år sidst på sæsonen, og det var jeg vældig stolt af, så det var et stort mål, han gjorde det, men nu må vi se, hvad han gør i år. Svenska jubileumspokalen? Nej, det var en stor skuffelse, da Stelter den hoppede tredjepladsen væk sidste år. Måske ville det være et fantastisk revanche at komme med der igen, men det er langt ude i fremtiden. Det er langt ude. Du vil jo have revanche, det høres jo. Det hører jeg. Grattis. Tak. Jeppe Juhl, han siger det efter at have vundet med Tripolini VP. Det er Team Juhl i Danmark, som äger hästen, som tog en 10:e seger i den 24:e starten och avslutar dagens V86-tävlingar här på Åby. Och nu är det drygt en minut kvar till den avslutande V86-avdelningen på Solvalla, så medan vi ser segerflering här av Tripolini VP och Jeppe Juhl, så drar vi lite spelsiffror från lopp 9 V86-7. Vinnaroddset på Tripolini VP blev 2,88. Platserna Tripolini VP 1,48, 5 Basidi Mange 2,03, 4 Rapidu Pomå 1,43. Stryker nummer 7, segertid 16,0. Det finns på V86 inför den sista avdelningen 1131 system kvar. Värdet är 13 423 kronor. Tillingen 3-5 eller 5-3 ger åtset 20,70. Triraden 3-5-4 ger åtset 159,96.